God morgon, här är jag hos Mika. Hej Mika. Mika gör mina fransar. Alltså Mika, det är helt sjukt, jag har haft dem i 3 veckor nu. De är så fina fortfarande. Wow. Okej, så nu ska vi i fransförlängning. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Det är så kallt ut idag, men nu är fransarna på i alla fall och jag är supernöjd precis som vanligt. Mika är alltså världens bästa fransstylist. Det blir precis så som jag vill ha det. Nu så tänkte jag åka hem och jobba. Den här dagen bara rinner ifrån mig. Jag var uppe klockan 6 i morse, men jag satte igång kameran först vid klockan 12. För att från klockan 6 så satt jag och klippte ihop vloggen som jag publicerade idag och svarade på typ så här 50 stycken mail. Sen fick jag stressa iväg till fransförlängningen och sen så fastnade jag i trafiken på vägen hem. Så istället för att det tog 10 minuter hem som det brukar göra, tog det 45 minuter. Och jag hade ju planerat nu att jag skulle hinna jobba lite grann, men alldeles strax, vilken minut som helst, så kommer Malin hit med sin dotter. Malin jobbar på Persienkompaniet där mina gardiner är ifrån. Vi har sagt att vi ska ta lite foton på gardinerna och fika lite grann. Och jag hade planerat att jag skulle hinna åka iväg och köpa lite gott fika och sånt där. Det har jag inte hunnit. Så jag vet inte vad jag ska bjuda på för någonting. Men jag har i alla fall hunnit bädda sängen och gjort lite fint där och plockat undan lite grann så att vi kan ta bilder. Jag har Coca-Cola och 2 paket hallon. Bra fika, välkommen till mig! Så, jag lyckades skrapa ihop cola och Ramlösa, lite hallon, choklad, en ensam kaka, men den ser väldigt god ut. Bananchips och lite nötter. Det är bättre än ingenting. Hej! Här är Linnea. Och jag har fått en present av Linnea. Den här fina boken. Så snällt. Och mamma Malin. Yeah. Inne i sovrummet. Vad gör du för någonting? Det blev så fint här inne, eller hur? Jättefint. Ni har inte ätit utan mitt fika. Det ska vi göra. Okej. Tack för att ni kom. Hej. Hej. Som sagt, den här dagen bara rinner ifrån mig. Nu är klockan över 5 och jag har fortfarande inte börjat redigera mitt avsnitt av Theres tester som ska publiceras på Dplay imorgon. Alltså gud, jag skulle ha skickat det helst igår. Så hela den här kvällen kommer ju gå åt till att redigera det. Igår. Oj. One eternity later. Jag är helt röd i ansiktet och håret är rufsigt. Jag har suttit och redigerat nu. Nu är klockan 22:30. Ruter S. Är du säker? Nej. Ta sista kortet. Ruter S. Nej. Men det är det. Jag har hela godleken. Åh, hej. Var du där? Tjena. Tja. Wow, kolla bakom oss. Vi är i New York. Oh my god, vi har inte sagt det. Vi är i New York. Jag skojar bara, vi är i Mexiko! Och nu i Frankrike. Alltså gud, titta hur mina naglar ser ut. Jag ska faktiskt få manikyr imorgon. Så att det har inte känts som att det har varit någon idé att lägga tid på att hålla på att ta bort det här naglaget och måla nytt och sånt där. När jag ändå ska fixa det imorgon. Det ser jag fram emot. Åh, vet ni att jag har världens skönaste säng? Men gud, jag kunde ju ha bjudit Malin och Linnea på mitt bananbröd idag. Det hade ju varit jättetrevligt om jag ställde fram här när jag vaknade för att ni skulle komma. Lite bananbröd. Fan att jag hade tänkt på det. Jag tänkte ta och svara på 3 stycken dagens frågor idag. Den första är från Alva som undrar vart jag köpt mitt guldiga halsband. Det är ett halsband med 2 stycken små mynt ser det nästan ut som. Det är från Etsy. Jag kan länka det här under videon. Nästa fråga är från Sara som skriver. Ja, den här kommentaren såg jag från flera personer som skriver att de använder en sån handduk, sån här sminkborttagningshandduk varje dag. Den tar bort allt smink, till och med vattenfast. Att dränka den i varmvatten i knepet. Så det ska jag testa imorgon. Jag kanske inte vloggar det, men det ska jag definitivt testa. Och tjoflöjt.
skriver: tänk, din mamma eller pappa kommer ju inte få lika mycket tid med era barn om ni väljer att skaffa barn om 5 år till exempel. Familjen blir ju bara äldre. Och jag förstår vad du menar, men samtidigt kan inte jag skaffa barn för någon annans skull. Utan jag måste göra det som, alltså, känns rätt för mig, i alla fall när det kommer till något sånt stort som ett barn. Jag tror att de flesta förstår hur jag tänker. Ja. Tack snälla för att ni kollade på den här vloggen. Vi ses imorgon igen. Ciao bello. Bella. Hej då.